En grupp som är... De startade 1988 i en halvskabbig replokal i Göteborg. Idag har de sålt över 7 miljoner album och minst lika många singlar över hela världen. De är lika stora som Roxette, de är lika stora som ABBA. Och vi har två av medlemmarna här ikväll. Välkommen in Jenny Berggren och Ulf Ekberg från Ace of Base! Välkomna hit. Tackar. Först och främst så måste jag ge er en jättestor eloge för att ni kom hit överhuvudtaget. För jag vet att det hände någonting rätt läskigt. Igår kväll, igår natt. Ja, jag sov hemma och mina föräldrar och jag, vi bor ju ihop så att säga. Och ja, så stod det helt plötsligt en dam eller en figur klockan 4 på natten bredvid min säng och så. Hade hon kniv med sig och så ville hon prata med mina föräldrar. Och det hon var alltså brytt sig in hos er? Mm. Mitt i natten. Så det var ett väldigt konstigt uppvaknande och oerhört obehagligt. Och så satte hon kniven mot halsen på mig och så ville hon prata med mina föräldrar. Och det fick hon. Vad hände då? Nej, vi... Blev du inte rädd? Du skrek eller? Ja, nej, det gjorde jag faktiskt inte. Väldigt konstigt nog. Jag tänkte att gud vad du skräms, sa jag till henne. Och alltså det här är ingen skämt. Kanske låter som ett skämt när jag berättar det, men det är så otroligt nyligen det hände så jag är så här. Jag tycker inte det låter som ett skämt. Jag tycker det låter jätteläskigt. Ja. Det var det också. Och ja, jag gick upp till andra våningen där min mor sover. Min mor med då. Ja, hon följde mig ganska tätt bakom med handen i håret och kniven på ett lämpligt ställe. Och ja, så när jag kom in i sovrummet så fattade min mor vad det handlade om. Och jag sa bara kniv och så. För hon, den här människan hade tydligen strykt kring huset och gjort lite små grejer. Men inte som man kunde liksom sätta ihop till att det skulle bli en sån här grej. Tidigare under veckan? Mm. En veckas tid ungefär och jag har inte varit hemma. Och det var första natten jag sov hemma på den tiden. Så hon, mamma avväpnade henne. Pappa höll fast henne. Och vi bidrog allihop. Jag ringde polisen. Det kunde jag göra. 90 000 direkt, inga problem. Jo, jag skulle försöka komma till telefonen. Så att vi klarade av det där, men det var väldigt hemskt. Va? Mamma blev skuren i vänster hand och så. När hon avväpnade och så. Var det handgemäng då, eller? Jag kan inte brottas, men jag försökte. Och det gjorde vi allihopa. Pappa var den starkaste. I nävarna och det, han höll fast henne ordentligt där ett tag. Och det var fruktansvärt svårt. Det är inget roligt. Men jag tänkte att mina kära syskon, de sitter där hemma. De är hos mina föräldrar, våra föräldrar. Och vi kände att ska vi vara här och sjunga glatt idag eller ska vi tänka över vad som har hänt och ta det lite lugnt istället kanske. Och jag vet att det här kommer liksom ändå på något sätt kablas ut och rullas upp och jag vet att tidningarna redan vet det om man säger så. Så att... Ja, de vet det, de är hej! Vad är ni? Ja, så är det. Och då tänkte jag att då kan jag lika gärna berätta och så kan jag vara med i det här programmet och så kan jag ju säga hej till allihopa här. Hur mår ni? Och det är vi väldigt tacksamma för. Hur ska man kunna... Jag vet ju att ni allesammans har en kristen grundsyn på livet. Mm. Hur kan man vända det här till någonting positivt? Jag dog inte fastän jag satt där nere med henne och hon hade kniv. Och vad jag förstår det så är hon inte riktigt klok faktiskt. Alltså, hon är mentalsjuk? Mm. Det vet vi alltså inte, men jag drar den slutsatsen. Och det har jag inte baserat på någonting annat än att jag anser att hon är det. Hon hade ingenting där att skaffa egentligen, va? Hade hon velat ha ihjäl mig så hade hon gjort det. Det var liksom inga problem. Det var jag och hon vid min sängkant liksom. Och den kniven var ingen smörkniv liksom. Så att, Varför vill hon prata med dina föräldrar? Vet inte. Kontakt. Mamma är väldigt så med folk och har även talat med henne vid ett tillfälle innan. Och förstod att den här människan var inte riktig. Ja. Det var därför hon var så snabb på att reagera. Så att det känns väldigt skönt att
Jag kan säga att liksom, det hände ingenting. Vi fick oss en varning mot att hur det kan vara liksom, när det är, man ligger på listor överallt och så där, att det liksom inte bara, det finns en jättestor baksida. Och den baksidan, den kan man lämna till någon liksom, man är liksom inte ensam. Utan jag är så glad att min grundtrygghet inte är att jag sitter och flätar mattor liksom, utan att jag har någonstans att lägga den och att jag kan vända mig till någon och det är Gud liksom. Man kan inte skylla Gud för att allt det onda som sker, det finns liksom inte. Man kan inte skylla det goda för det onda, utan man får skylla det onda för det onda och så lämna det till någonting som kan göra gott av det. Så ser jag det. Vad säger du, Peter? Om Gud? Nej, överhuvudtaget om historien. Är det inte oerhört läskigt? Ja, nej, men jag vet inte. Hade någon sån sak hänt med så hade jag nog inte... Jag hade nog hållit inom familjen. Det går inte. Jag försökte så? Det först. Men så fick jag det där på att... Att det var utan då. Tjäna pengar på att prata. Ja, det är lite dumt kanske. Jag vet inte, jag ska inte lägga mig, men det är klart det låter ju fruktansvärt. Men det är väl medaljens baksida. Ja, visst är det. Det är tufft. Du har också fått varit med om sånt här. Du är mordhotad till ett sånt här, Tolf. Ja, i alla fall under en period var det. Men du har inte varit med om några handgripligheter eller? Inte under den här perioden, nej. Det var skett den här perioden? Nej. Är ni syskon? Vi är inte syskon. Det är inte ni som är syskon. Nej. Hallå. Nej, det är han, det är hemma. Vad hade du varit hemma? Ja. Nej, men det är klart. Vad får du på konsekvenser? Konsekvenser. Det får larmanordningar och folk som flyger runt huset om nätterna. Och som flyger runt. En ny adress för min del. Du flyttar hemifrån? Vad bra. Ja. Ja, men... Det är dags kanske. Nej, men ska du inte reta så här? du får livvakter? Ja, här är livvakter. Ja, här har vi massvis av vakter. För säkerhets skull. Men har ni det fortfarande? Men i Sverige har ni inte det? Nej, vi brukar ha när vi var i Buenos Aires nu för ett tag sedan och blev nättklämda liksom. Och det hade blivit gått ännu värre om det inte hade funnits folk som motar borta. Alltså, för det är just i Buenos Aires. Ja, alltså, det var jättemycket fans och jättemycket uppståndelse. Så det var ju kul i och för sig. Det får vara ju inte säga annat, men det blir ju så här. Hallå, vad gör ni? Det blir lite hysteriskt ibland när många klämmer och folk ska fram och ska man signera eller hur det man kommer. Det var så kul. Vi satt i en sån här liten buss. Och så öppnades, fanns ett fönster långt där. Nu ska jag förklara, det går aldrig. Men gör det, det har gått om tid. Jag satt bredvid Ulf, jag hade varit på en sån här radio-tjosan. Ja, radioprogram heter det. Och vi klev in i bussen och skulle åka iväg och det stod folk runt bilen. Och så såg jag liksom 93 miljarder armar som stack in i sån här litet hål. Det var säkert fyra armar som kom in där så här. Och åkte bussen och åkte med så här på utsidan. Men de satt fast i hålet. Ja, så hoppar de upp tillbaka också, brukar man hantera på bussarna. Nej, de satt inte, för de vill inte släppa. Men det är ju... Det brukar vara så. Annorlunda. Fanatiska fans, verkligen. Var är de mest fanatiska då? Buenos Aires. USA, men dit ska vi åka med ett par veckor. Du vet du att de är mest fanatiska i USA? För att är man popstjärna i USA så är man något enormt stort, verkligen, där över. Och det är ju sån hysteri där över, så att... Vi får se hur det blir. Skivbolaget, om jag har förberett i alla fall. Ja. Du, hur reagerade de andra, dina syskon, när de fick reda på det här? Om det blev en chock, för att de kände väl att där kunde liksom tre stycken i familjen rykt, va? Så det blev en chock för oss allihop.